innan man går på scenen brukar vi klappa om varandra och säga nu kör vi. Brukar bara gå på och köra hårt. Åka ut på en så lång turné som möjligt och pratade med min bokare, min booking agent, och bad dem boka på så mycket spelningar som möjligt, och då kom den här med på listan, och vilket var jätteroligt. Det verkar väldigt trevligt här. Jag lyssnar mycket på musik hemma och så jag har nästan alltid musik på något sätt. Musik är en sån stor del i mitt liv också. Tystnad, ja, jag har tinnitus, så jag har ju sånt ständigt tjut i öronen, så tystnad blir det aldrig riktigt. Men det kan vara ganska skönt att inte ha musik omkring sig och att det är någorlunda tyst i alla fall. Det är jättemycket. Jag kommer att få göra en grej i början av nästa år. Redan inbokade. Jag ska spela med en symfoniorkester i Göteborg. Och det har varit en sån dröm sen länge. Den blir verklighet nu. Så det ska bli kul. Det ska verkligen bli roligt. Men sen har jag jättemycket som jag vill göra också. Olika band och olika spela på olika platser. Så det finns jättemycket kvar.